Ja, det är jag igen. Ja, jag vet, jag vet. Det börjar bli lite tjatigt. Ja, men du svarar ju aldrig. Varför svarar du inte? Vad gör jag för fel? Ber jag på fel sätt? Eller ber jag för lite? Eller ber jag om fel saker? Jaha, du tycker jag är förmäten. Ja, säg det då. Säg det, ja, jag tål att höra sanningar. Ja, nu är det viktigt att vi är ärliga. Då ser jag att det är ett gäng med tjejer och killar som står där borta och skrattar och pekar. Men åh, vad synd om dig, du har en kompis sprungit ifrån dig. Åh, ja men du som är så duktig, du klarar det bra i alla fall, va? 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 Och sen för varje va så kommer bara närmare och närmare. Och till slut så stod jag mot väggen. Ja, men det har ringt in nu så jag måste nog. Du måste ingenting, din lilla skit. Du ska inte tro att du är någonting bara för att jag var med på TV. Fattar du hur ful du är? Fattar du det, va? Och sen som avslutning så tog hon upp ett isglaspapper. Och så la hon det i en vattenpöl och snodde runt där i gojan. Och sen så kletade hon in det i mitt ansikte. Och då sprang jag. Då sprang jag så fort jag kunde. Och när jag kom fram så kunde jag inte bra prata. Jag kom ihåg att jag stod i köket med huvudet mot fönstret. Jag grät. Och så kommer du in i köket för att hämta kaffe till dig, mamma. Du tar kaffepannan och så går du ut igen och häller upp till dig, mamma. Och när du kommer tillbaka så säger du: ska inte du se på hyllans hörna? Och jag hinner precis möta din blick innan du lämnar rummet. Men såg inte du att jag var ledsen? Såg inte du att jag grät? Nej. Du ville väl inte se det, för att om du hade sett det så var du tvungen att ställa en fråga och då skulle jag svara och då skulle du behöva förhålla dig till det svaret och det skulle bli jobbigt och du visste inte hur du skulle säga, så var det bättre att säga ingenting alls. Nej, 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 så var det ju inte. Alltså du skulle alltid över. Nej, du, så var det inte. Du har fel, sa min syster. Ja, men så minns jag att det var. Ja, men då minns du väl fel då? Jag ska tala om för dig hur det var. När pappa var bortrest och mamma var aspackad, då var det jag som fick ta hand om både er och mamma. Det var jag som fick städa hela huset, det var jag som fick se till att ni kom iväg på morgonen och ge frukost till er. Det var jag som tog hand om hela huset och städade. Du har ingen aning om hur jag haft det. Ja, men jag tänker ofta på det. Jag tänker väldigt ofta på det, Gud. Vi har inte alltid kunnat hantera det, vi har inte. Ni har inte kunnat hantera det vi heller. Det var väl då någonstans där det började det hela. Med mina ätstörningar. Så dumt. Ja, det var dumt. Men jag visste inte bättre då. Gudarna ska veta att jag kämpade. Ja, det vet du förstås. 13 år skulle jag ha det här lilla helvetet hemligt. För på den tiden så kunde man inte ens läsa i tidningen om att det fanns någonting som hette ätstörningar. Så jag trodde ju att jag var ensam i hela världen om att ha det här. Vräka i sig så mycket mat du kan. Och sen sätta fingrarna i halsen och kräkas. Och sen ska du straffa dig själv. Inte äta någonting alls. Svälta dig. Se mig. Se mig. Skriker det inom mig. Men vem kan se igenom alla mina masker? Vem döljer sig där under? Vem är hon bakom masken? Om den ena masken faller tar en annan genast vid och jag undrar: var finns jag? Hör mig! Hör mig! Skriker inom mig. Men vem kan väl höra när jag aldrig talar? Det är så mycket jag vill säga som aldrig sen blir sagt. Älska mig. Älska mig. Skriker inom mig. Men vem kan väl älska någon som hatar sig själv?
Jag når inte kärleken. Och kärleken når inte mig. Det finns ett hopp som aldrig ska gå över. Trots alla ärr av bitterhet och sorg. Ett hopp som mig det mäktiga behöver. Men barnen hemma på sitt eget torg. Och de ska springa fram mot nya möten och bli lurade minst en gång till. Men tilliten som Gud har vunnit åt dem är större än all makt och ondska vill. Ja, tilliten som Gud har skapat i dem, större än all makt och ondska vill. Vi får inte glömma att vara tacksamma för det vi har. I all vår strävan efter det vi inte har.